Landets vice justitieminister Sebastian Caletta säger till Fox News att sociala medieföretag har riktat sin sig på innehåll som hyllar traditionella värderingar. Han sa att de har förbjudit människor eller tagit bort inlägg under en så kallad hatpropaganda-policy. Om de nya lagarna går igenom skulle alla plattformar som gränsar användare av ideologiska skäl få böter på 13,5 miljoner dollar såvida inte innehållet i fråga också är olagligt enligt polsk lag. Landet kommer att inrätta en skiljedomskommitté för att övervaka tvister. sa sade att yttrandefrihet inte är upp till anonyma moderatorer som arbetar för privata företag att bestämma. Han sa att det var folkvalda och det nationella organet att tillför.